då var det dags att dra igång dagens program mer på allvar. Och första programpunkten, det blir då en dragning kring intrahospitala transporter. Och vid min sida här har jag Paul Kongstad som är specialist i neurokirurgi och i anestesi och intensivvård. Du arbetar sedan länge som ambulansövervakare, höll jag på att säga, överläkare till och med, i region Nordost eller 4 eller ja, vad det nu officiellt heter. Du är också tjänstgörandes ute i primärvården i Åre. Tack så mycket och tack för att jag har fått bli inbjuden hit till mitt så att säga, ställe där jag har lärt mig så mycket här på anestesikliniken i Lund. Jag ska prata om ett ämne som är med kärt, intrahospitala transporter. När jag var chef för ambulansförkorten jobbade vi mycket med det naturligtvis. Jag ska göra en liten odyssé över det hela. Jag är traumaintresserad sedan födseln höll jag på sig, men jag är återläsinstruktör och jobbar mycket med trauma i alla möjliga sammanhang. Och likaså kommer jag att prata lite om min tjänstgöring i Åre, där vi också har mycket traumafall och sekundärtransporter. Men vad handlar det egentligen om? Jo, det handlar ju om de här. Det är mellan 150 och 160 000 ambulansuppdrag i Skåne varje år. Det är en stor mängd och då brukar vi dela upp dem i primära och sekundära. Ett primärt ambulansuppdrag är när medborgare kanske cyklar omkull på Mårtenstorget här i Lund. Ambulansen kommer dit, använder sina egna behandlingsrutiner och rutiner. Ett sekundärt uppdrag, och det är det vi ska prata om idag, det är när sjukvården är beställare. Och det har vi betydligt färre, men ändå varje dag. Så att av de alla ambulanser som finns i Skåne, det startar en var tredje minut ungefär, 90 stycken. Det är lite svårt att hålla räkning på alla för de går in och ur tjänst, men mellan 80 och 90 finns det i Skåne. Men om de sekundära så kan man säga att då är ju en mindre del de intrahospitala. En del går ju till sjukhem och så. Så att, det finns ju många typer av sekundäruppdrag. Men det vi ska prata om idag det är interhospitala transporter. Och då har vi av de interhospitala transporterna i Skåne. Och det är siffror från igår för 2021. Och det är 10 254 stycken som har gått mellan sjukhus. Men vad tror ni? Det är ju liksom merparten av dessa är ju ganska stabila patienter och det är inte riktigt de ni hade tänkt att jag skulle prata om. En vanlig överflyttning från Malmö till Lund eller från Kristianstad en vårdavdelning till en annan. Nej, utan när man pratar interhospitala transporter och speciellt på en traumadag, ja då rör det ju oftast de som vi ser framför oss som intuberade, kanske svårt skadade. Och där är det väldigt många infusioner eller åtgärder på patienterna. Och hur många är då det? Ja, då kan vi säga att när vi hade intensivvårdsambulansen igång så fick vi en bild av det. Den brukade ligga kring 300 uppdrag per år. Alltså inte riktigt en transport varje dag. Nu lite svårare att se det. Registreringen och statistiken är som alltid i sjukvården lite flytande. Det beror på hur vi benämner det. Det finns ett fint intensivvårdsregister där brukar man säga att vi har 600 förflyttningar från IVA-klinikerna per år. Det kan ha ändrats, den siffran är lite gammal. Men ungefär där, så hälften har tidigare gått med någon form av specialtransport och hälften har gått på annat sätt. Och då är frågan, vad är det för sätt? För det är ju ganska svårt sjuka människor och det kanske är bråttom. Det ska vi fokusera lite på. Och när vi nu pratar om en regional traumadag så kommer det vara ett Skåneperspektiv. Men det jag säger är kanske giltigt för alla landsting och regioner. Om vi då tittar på de interhospitala transporterna så förutom de som är mindre akuta så har vi då olika typer. Och man kan då, när det gäller traumapatienterna kan man i alla fall dela in dem i transport till högre vårdnivå och transport till lägre vårdnivå och transport på grund av platsbrist. Den sista brukar ju en del av mina kollegor, narkosläkarkollegor, skaka på huvudet och säga jag flyttar aldrig någon på grund av platsbrist. Det är oetiskt. Men så kan det inte vara, för har vi flera platser, kanske 4-5 IVA-platser lediga i Kristianstad
Och det är alldeles fullt i Malmö och Lund. Så någonstans så måste man faktiskt flytta även IVA-patienter. Men det är klart att grundprincipen är ju alltid att vi försöker vårda där patienten är. Och att vi inte flyttar från de är stabila. Men vi ska titta lite närmare in på de olika. Vad innebär då transport till högre vårdnivå? Ja, eftersom jag har neurokirurgi som basspecialitet så kan vi säga att här har vi då en patient som har kommit in kanske till Kristianstad. Kristianstad är första sjukhus. Vi har en blödning eller svullnad som håller på och vi tänker oss att vi kunde mäta ICP redan för början. Ja, då ser ni att vid olyckan som vi då har där ungefär så är det ett normalt ICP. Men ganska snabbt så stiger det och på färden in till Kristianstad så ser ni då har vi kanske ett högre ICP inne i skallen. Där alla skallskadade andas dåligt så bara genom att normoventilera dem så får vi mer plats i hjärnan och här går det ner. Men tyvärr så blöder det och den här kurvan känner man ju igen, tryckvolymkurvan. Så med lite hack hit och dit och här så fick vi lite mankemang med utrustningen så är vi på en farlig nivå. Men där står Christian Brandt och kollegor färdiga på neurokirurgen och kan öppna skallen och sen sjunker vi ner här. Vi tittar lite närmare på det. Så här kanske det ser ut. Traumat, intubation, mannitol möjligtvis eller något annat, osmotiskt diuretikum och sen operationen. Och då har vi, ambulanstransporten ligger ju här inom det sträckade fältet. Det är där vi jobbar med patienten. Och för många traumapatienter kan man säga att utsikten att de ska bli bättre, den är liten. Så det är bättre att intubera dem innan avfärd. Ska återkomma till det. Om vi då tittar på en annan transport från högre till lägre vårdnivå. Då ska det ju i den bästa av världen se ut så här om vi tittar på blodtrycket. Alltså patienten ska inte mäta om att vi flyttar honom eller henne. Patienten är kanske sederad, har inget minne av detta utan blodtrycket är precis likadant som det var sista dygnet på IVA. Det är ju så vi vill ha det. Men tyvärr har ju inte verkligheten sett ut så historiskt sett. Utan plötsligt när man kommer ut i en ambulans så är det mycket mindre övervakning, mycket mindre möjligheter och annan kompetens. Så att tidigare har det i alla fall sett väldigt stökigt och skakigt ut även på de transporterna. Men idag tycker jag nog ändå att det är ganska bra ordning på detta. Överflyttning på grund av platsbrist kan ju då liknas vid detta. Ni ser det skuggade fältet och det är där ambulanssjukvården jobbar med hjälp från er på sjukhusen. Och då kan man säga att är det bråttom eller det är en patient som inte är fullt instabil så ser ni när vi kom ut i en ny miljö så plötsligt så fick vi haveri här med ett kanske var tubstopp eller segt slem i tuben. Och sen så fick vi en overshoot här när vi väl fick ordning på prylarna. Men så småningom så landade vi på det där raka strecket som vi ville ha. Okej, lite om nomenklaturen och detta gäller då Region Skåne. Men jag tror att man egentligen kan indela sekundärtransporterna interhospitalt så här. En ordinär ambulanstransport från Djuren 8 till en vårdavdelning i Trelleborg. Och sen har vi en urakuttransport. Kanske den jag visade först här. En patient som vi har ingen tid. Vi kan inte vänta på någon fancy intensivvårdsambulans. Och sen har vi då något mellanting som kanske ofta är det vanligaste. Och sen har vi då intensivvårdstransporter. Vi tittar lite på hur det ser ut. Och detta är från Region Skånes hemsida. Ordinär ambulanstransport. Ett vanligt dropp som drippar och droppar. Och vi har kanske ingen annan bemanning än sjuksköterska i ambulansen. Och sen har vi en urakut ambulanstransport. Och då är det samma sak. Inga prylar ombord. Vi har intuberat patienten i Kristianstad. Vi hyperventilerar kanske kortvarigt. Och sen normoventilerar vi skallskadan. Och sen efter det ger vi oss iväg. Vi har inte mer än den utrustningen som finns i ambulansen. Möjligen går det ett mannitoldropp eller annat i patienten. Men inga infusionspumpar. Och inga ventilatorer. Nu ska vi iväg. Och då kan jag säga att denna här option, den används väldigt lite. På något sätt så har vi vant oss av i intensivvården idag att göra på det här viset. Möjligen att man är mer bekväm med på anestesisidan. Men den används ganska lite. Dock användes den i förra veckan. Så den är inte helt borta. Den som istället har tagit platsen, det är den här semiakuta
sekundärtransporten. Ja, vad är det och det? Jo, alla ni som jobbar på IVA i Skåne i alla fall. Ni har ju då en utrustning som är er och som ni ska kunna och som vi ska kunna sätta på i våra ambulanser. Det har varit si och så med det. Ibland har inte IVA-avdelningen vetat var den finns. Ibland har inte medarbetaren på en anestesiklinik eller IVA-avdelning vetat hur den fungerar. Och ibland har inte vi kunnat sätta på den. Men allt detta är bättre, känner jag. Det har blivit bättre. Men här har vi då i alla fall möjlighet till ventilator. Och vi har möjlighet till infusionspumpar. Det ser lite olika ut på de olika ambulanserna. Men jag ska visa några exempel på det som är ganska vanliga idag. Sen har vi då den nuvarande intensivvårdsambulansen. Som ju inte är en intensivvårdsambulans riktigt som den gamla. Men den har stora utrymme. Och den kan ta all typ av utrustning, ECMO och annat. Men det tar en viss tid att ställa den i ordning. Och det finns team som är mer vana att jobba i det än andra. Och den utgår från Malmö. Och det är det man har jobbat mycket med sen den tidigare intensivvårdsambulansen avslutades. Tror det var i maj, 1 maj i fjol. Och det här har ju varit en följetong både politiskt och i media. Och nu här veckan fick jag detta tillskickat för mig. Och det är då anestesiläkarna i Malmö framförallt som känner sig pressade av att stå standby för de här transporterna. Och likaså så tycker man att man skulle kunna göra på andra sätt. Ett förslag som är rätt så nytt det är att kanske Malmö klinik eller en annan klinik har en jourlinje och en jourbil som kan sluta upp på andra sjukhus, till exempel Helsingborg, och hjälpa till. Och då har man kompetenspersonal som är van vid den här situationen. Vi får se hur det går med sånt förslag. Men jag vet att Oskar Larsson, kollega till mig, jobbar med de här frågorna. Om man då tittar på den här diskussionen, jag vill inte gå så djupt in i det. Jag känner väl till intensivvårdsambulansen. Den hette MIC-ambulansen från början och var egentligen ett lite halvprivat initiativ. Men sen blev den regional med dygnet runt bemanning. Det var väldigt få medicinska avvikelser, men det var ganska mycket klagomål. Det är som sjukhus som klagade mest på att det inte kom i tid. Det fanns ett rykte, ett seglivat rykte att den inte gick att få inom 2 timmar. Ibland var det rätt och ibland var det fel. Vi hade en bemanning som var väldigt duktiga. Men som alla sådana här små enheter så kan det lätt bli lite sekt och lite frälse över det hela. Så att det var ganska mycket jobb med själva gruppen. Men alla var ju väldigt duktiga och sjukhusen var väldigt nöjda när ambulansenheten kom. Men så är det med ambulanshelikopter över landet. Det vet vi, känner just de här sakerna känner vi till från Stockholm och från Östersund och alla andra ställen där man har små enheter som är väldigt duktiga. Har man fler fordon som vi har idag så har man naturligtvis större möjligheter när man har samtidiga händelser. Och det är ju en fördel. Det som är problemet och som jag vet Oskar har jobbat mycket med, det är att vi måste ha många som är utbildade just på detta. Stockholm, de har ju en gigantisk bil. Och vi som har jobbat ihop med Stockholm, vi känner ju stockholmarna och vet att de har alltid haft stora bilar. Och jag vet tidigare så kostar bara blåljusrampen på en sån här fordon 500 000. Jag vet inte vad det kostar idag, men det är säkert inte mindre. Och sen var den så stor som kunde köra in i garaget utan att släppa ut luften i däcken. Det är en sån där gammal skröna som går i Stockholm. Säkert helt annorlunda idag och det här är en ny bild från deras fina intensivvårdsambulans. Jag ska prata om Uppsala strax, men när det gäller både Stockholm och Uppsala så har de ett annat synsätt när det gäller att transportera tillbaka patienterna. Där är det en tjänst som man liksom mer bjuder landstingen och regionerna på. Vi i Skåne har mer varit att varje landsting hämtar sina patienter själv. Okej, här ser vi då den värld som jag lever i. Premedix, lilla ambulans. Ni vet att de flesta ambulanser numera är stora. Men Premedix kör med en, om man nu ska ta de positiva sidorna, liten nätbil som är mer miljövänlig än de stora. Som ändå har ganska stor lyft och lastkapacitet. Jag trivs bra i dem. Därför är jag uppvuxen i de ambulanserna. Trots att jag är rätt så lång så når jag allting i en sån ambulans. Jag behöver inte koppla loss mig och resa mig. Det behöver man inte i de stora heller. Men mitt hjärta ligger för de små. Även om jag inser att tiden kanske i många avseenden talar för stora ambulanser. Som vi har på de flesta ställen.
Men även i denna så kan man få in mycket intensivvård. Och alla patienter är välkomna i dessa småbilar. Vi har några stora i nordost också. Och de använder vi företrädesvis. Det som kom för en del år sedan och faktiskt etablerades först i Trelleborg av alla ställen. Jag har jobbat på 20 i Trelleborg så jag gillar det sjukhuset. Men där poppade plötsligt den här EasyTrans upp som ett stycke bockad plåt. Och jag kan inte historiken men nu är det Ferno Norden som säljer det. Då var det nog mer ett garageföretag som hade en klok idé att kan man inte göra någon form av IVA-bord. Och den har på något sätt blivit standard i Skåne i alla fall. Och på den kan man ju då lasta som ni ser ganska mycket prylar. Om ni vänder lite på huvudet så ser ni en av Volvo-ambulanserna som har idlastning med EasyTrans. Om vi då tar Gällivare där jag själv jobbat som helikopterläkare så kan man säga att de är ju mindre än en Volvo-ambulans. Är det då tillrådligt att åka omkring med intensivvårdspatienter mellan sjukhus? Ja, det tycker man nog i Gällivare. Det är vad jag förstår en välfungerande verksamhet. Och när jag jobbade så kände jag att man blev väldigt tajt med de man åkte med. Man tog många patienter och kanske inte bara de som man tänker på i vanliga fall. Utan det kunde vara en prostatagubbe från Piteå som skulle söderut och postoperativt. Och det kunde vara hjärtinfarkter i Finland och så vidare. Så att jag uppfattade nog att utrymmet, visst det är en viktig del. Men det är nog ändå teamet som avgör hur man jobbar. Om vi då går vidare så Uppsala har ju en helikopter. Uppsala är ju egentligen ett lite mindre sjukhus än SUS. Va? Men de har större upptag av regionpatienter. Och det är något som jag har påtalat för politikerna många gånger. Men man kanske inte har lyssnat på. Och en av anledningarna till det är att de har en helikopter. De hämtar snabbt. Och de lämnar tillbaks på ett bekvämt sätt. Det gör ju att traumacentret, universitetssjukhuset, Akis, får fler patienter från regionerna. Och det vill ju naturligtvis ett universitetssjukhus. Och det vill ju professionen också. Vi pratar om en specialisering och det kommer säkert andra in på idag. Så det ligger i tiden. Men som verktyg för detta har de sedan länge haft en välfungerande helikopterservice. De har flygplan också. Men de betjänar sin region kanske på ett annat sätt än vi gör. I Skåne har det sedan lång tid varit ett motstånd mot helikopter därför att man tycker vårt vägnät är för bra och att vi är för snabba med våra vägburna ambulanser. Men jobbar man med helikopter så ser man andra fördelar. Och det är ju så att den flikar ju in där andra inte kan och plötsligt har man ett kompetent team bredvid sig när man är ganska ensam kanske på en vårdcentral i Storuman eller Arvidsjaur. Uppsala täcker inte så långt upp men de hjälper oss av och till och är ni i bekymmer med att få en transport för en brännskada så beställ inte flyg över Sturup utan kalla på Uppsala helikoptern. Jag kollade med dem bara för något halvår sedan. De hjälper oss gärna. De har flygtid på 1,5 timme ner hit. Problemet för Skåne det är ju att det egentligen bara är 2 sjukhus som har några ordentliga landningsplatser. Det är detta sjukhuset och det är Kristianstad. När vi pratar om att vi måste ha mellanhand med ambulans så stoppar vi då in en farlig mellanhand. Där man ska ut med alla slangar och sladdar och byta. Men Uppsala tycker jag har ett föredömligt system. Och i Åre då har vi Östersundshelikoptern. Och nu vecka 9 när jag jobbade där så var den väl ibland flera gånger hos oss och hämtade våra traumapatienter. Och jag kan säga att det är en oerhörd hjälp. Det vi gör då när vi skickar patienten det är precis samma som ni gör på de andra ställena. Vi försöker att patienterna är i bra skick och vi får hjälp med det vi inte kan själva. Ja, vad kan man då förbereda? När jag skrev kapitlet i Sten Lenkvist traumatologi, neurokapitlet, så tänkte jag skulle göra en lång lista på allt man kunde göra. Och den listan ser ni där. Och den var så lång och tråkig så det är ingen som har läst. Så att nu finns inte den med längre. Men om man ska säga något vad man kan förbereda inför en interhospital transport, vilken som egentligen, men kanske mest med hänsyn på traumapatienterna, så skulle jag vilja säga att det är det här. Se till att luftvägen är säkrad och då kanske tuben ska vara precis som på en neurooperation så tejpad att man kan lyfta patienten i tuben. Andningen ska vara stabil,
inga pneumotorax, sätt drän. Patienten ska vara välfylld med tjocka vätskor, typ blod. Medvetslösa eller patienter som kan bli medvetslösa intuberar vi innan. Och sen det svåraste för sjukvården, alla kategorier, det är att hålla patienten varm. Rapporter, läkare, sjuksköterska, jätteviktiga. Och sen här i Skåne, innan ni startar och kör vidare med en IVA-patient, kolla så att ni väntade på rätt sjukhus så det inte blir fel. Det har hänt mer än en gång. Tack så mycket. Lycka till!